Pentevs som ensam härskar över Thebes jord. Oss har du där vi är. Vi tänker inte fly. Jag kommer från Kithairons sluttningar, från vidder som ligger evigt gnistrande av orörd snö. Vad är det då du har så bråttom att berätta? Jag har sett bakanterna som flydde härifrån. På bara fötter vanvettsdrivna som en pilsvärm. Och det de gör där uppe, kung, det vill jag säga till dig och hela stan är mer än underverk. Men säg, först kan jag tala fritt om allt det här som händer, eller ska man ta det lite mer försiktigt? Jag vet ju att du har ett häftigt lynne, kung, och att din vrede är i kungligaste laget. Säg ut. Vad du än säger straffar jag dig inte. Vrede ska icke drabba dem som gör sin plikt. Jag hade just fört upp min jord till betesplatsen, längst upp bland klipporna. Det var den timmen då solens första strålar började värma marken. Då fick jag syn på något. Tre skilda lag med kvinnor. Ett med Avtonoe som ledare, ett med din mor Agave. Och så Ino i det tredje. Och alla sov. En del med ryggen mot en gran. Andra på blad från ekarna, direkt på marken. Men anständigt och kyskt, för de var inte alls så där som du sa förut när du pratade om att de höll på med kärleksorger i skogen och var berusade av vin och flöjtmusik. Vi herdar hade samlats för att resonera och byta synpunkter på det vi hade sett. Vi tyckte alla det var mer än underverk. Och en som brukar dra på stan och jämt ska prata sa åt oss allihop: hör ni som lever bland gudabergen här, ska vi ta och försöka fånga Agave, Pentevs mor, och föra henne hem från Bacchusdansen. Kungen skulle tacka oss. Det lät ju bra det där. Så vi la oss i bakhåll, gömda i snåren. Det var dags. De började svänga med sina tyrs och stavar och komma i extas. Agave råkade dansa alldeles intill mig. Jag tänkte enast att jag skulle fånga henne och tog ett språng ur snåret där vi hade gömt oss. Men hon skrek till: o, mina snabbfotade hundar! Titta på männen, de är efter oss! Kom, följ mig! Ta med er tyrsostavarna och kom! Hade vi inte flytt, hade vi blivit slitna i stycken av bakanterna. Nu gick de lös på boskapen som betade där på ängen. Inte ett vapen hade de, men du skulle ha sett dem. En lyfte upp en råmande och mjölkstinn ko med blotta händerna. Några tog våra kvigor, slet i tu dem medan de levde bit för bit. Så ben och klövar flög åt alla håll och slamsor blev hängande i granarna. Dröp av blod! Tjurarna ilskna till. Tänkte gå till anfall, sänkte hornen. Strax drogs de till marken. Av tusen kvinnohänder som slet köttet av dem. Och det gick fortare än du, kung, när du blinkar. Skymmer din kungliga pupill med ögonlocket. Sen kastar de sig. Det var som en flock med fåglar ut över slätten. Där Esopusen inne fram. Bland åkrarna som hela Thebe lever av. Isiai, Eritrai, nedanför Kithairon. Välde de in som en fientlig invasion. Skövla allt de såg. Och röva med sig barnen. Och bytet som de tog på axlarna låg kvar där utan att någonting höll det. Inget föll till marken, om det så var av koppar eller järn. Eld kom i håret på dem, ändå blev de inte brända. Byborna såg ju rött när de blev plundrade, och därtill av bakanter, så de tog till vapen. Ett under till. Där spjuten träffar kvinnorna kom inget blod. Men deras egna tyrsostavar gav männen stora sår så fort de snuddade vid dem. Så kvinnorna fick kararna att ta till flykten. Men det visar att det var en gudom med i spelet. O herre, vem han än må vara, den här guden, ta emot honom i Thebe. För hans makt är väldig.
er alla. Särskilt en sak har jag hört. De säger det var han som gav oss vinets ranka som söver sorgen. Vad skulle kärlek vara förutan vin? Vad fanns då kvar för oss här nere?